later tonight for the Hot Links contest. We're back here tomorrow morning at 10 a.m. Here's the Talking Heads. Once again, this is Kurt Gowdy with My name is Mike. We're here on Santa Monica Boulevard here in Hollywood, California, where all these freaks, faggots, and weird fucking transvestites come out here to hang out in front of what we call Dog Weston's world-famous troubadour. It's the place, Hollywood, where you can't tell the guys from the girls. Typical Friday night out. Cops, car crashes, fights on the other corner, minors drinking in public, you know. Typical Friday night, right? In all the world, no one is more bizarre. Yeah! I know we all love rock and roll. Rock and roll is sweat. Rock and roll is energy. Rock and roll is wild and nasty. But I'll tell you one thing rock and roll isn't. Rock and roll ain't pretty. Los Angeles ser rock, punk och new wave av själ och hjärta. Dragningen till underground och trash har alltid varit stark. Nattöppna kaféer där rockbanden och deras groupies blandas med pojkfnask och transvestiter. De kaféerna blir omskrivna kultadresser. Jim Morrisons och Frank Zappas hemstad har laddat sex, drugs and rock'n'roll och cheap thrills med en djupare innebörd. Dagens klubbkick och trash-trend är heavy metal. Det är publiken till hårdrockens läderband som flockas runt Hollywoods klubbar i ett bizarrt mode som vibrerar av billigt sex och våld. Och var, om inte här, i solens, surfarnas och kropparnas näste har de bleka, taniga och svartklädda punkarna hittat sitt sista och starkaste fäste. Sin skräpmat, junk food och snabbmat, fast food har Los Angeles brutit ner det småborgerliga bordsskicket. En orgie av hamburgare, pizzor och tacos har fått en hel generation att nästan glömma kniv och gaffel. Hos Tommy's känner man att man hamnat i skräpkulturens vagga och trygga famn. You're crazy. Why don't fill me up? It saved my marriage. Right. Sloppy, but it's good.
Yeah. Which is the top? This is the top. I'm doing it upside down. Eat it, eat it, eat it, eat it, eat it, eat it, eat it.